välkomna alla till dansmusiken som har att göra med temat landsbygden naturligtvis. Välkomna kulturministern, riksdagsledamöter, vårt insynsråd, alla kollegor och företagare som har samlats här kring kulturarvet som har betydelse i samhällsutvecklingen. Alla som arbetar kring denna angelägna fråga är välkomna till ett samtal under 2 dagar här och ett program som ni säkert har tagit del av. Vi tycker att det ska bli väldigt spännande. Temat är en fortsättning på förra årets staden-tema. Och egentligen vill ju inte skilja dem åt. De lever i symbios med varandra. Men visst kan vi se skillnader med blotta ögat. Vi kan ju se stadens täta mönster och vi kan också uppfatta landsbygdens långa, stora utsikter mellan skog och hav. Men dagens snabba utveckling och förändringar har olika utmaningar för staden och för landsbygden. Det kan vi se i våra analyser. Vi behöver ta oss an den uppgiften. Överger vi landsbygden och flyttar till städerna? Ja, det verkar så. Sen 2008 så bor det fler i städer än på landsbygden. Det kan vi konstatera. Hur ser de företeelser ut och rörelserna ut som vi ska ta fatt i? Hur ser frågorna ut? Vi måste försöka förstå och vara delaktiga i den utvecklingen. Och vi ser också att landsbygden är i fokus i media, i politiken. Vi har strategiska program kring skogsriket och matlandet Sverige. Det kommer vi också att få höra mer om under de här dagarna. Och Riksantikvarieämbetet, vi har ett viktigt uppdrag att vara ett kunskapscentrum kring frågorna. Att visa på kulturarvets värden, att ta med sig in i framtiden, in i utvecklingen. Att tänka i tid är ju vår devis just nu. Att vara en aktör och att delta i debatten. Uppdraget kräver ett nära samarbete med många aktörer, det vet vi. Och många har ju också hörsammat vår kallelse att delta i diskussionerna här. Från olika samhällssektorer och departement och myndigheter, forskare som ska hjälpa oss i detta uppdrag. Och jag ser fram emot en livlig debatt naturligtvis och att vi kommer en bit på väg i vårt arbete, att vi får ett spännande resultat av allt som kommer att hända här. Vi har också valt att hålla mötet i Värmdö kommun, visserligen lite nära Stockholm, men det är en skärgårdskommun. Nära storstaden, ett samhälle med urbana miljöer men samtidigt också har en landsbygd, en spännande skärgård. Och är det här den optimala miljön att arbeta i? Det kanske vi kommer att få höra någonting om lite längre fram